sagt, du har tagit fram en ny pipa då. Jajamän, vi kan prata lite om den. Det är Nordic Row. Lockpipa för rådjur. Och det som är unikt för den här pipan då är ju att den har en enorm räckvidd. Och det kommer ni få se på filmen här. Vi lockar ju in rådjur på kilometers håll. Helt fantastiskt. Och det beror på pipans högljuddhet, att de hör det på långt håll. Och den här pipan har dubbla resonanslådor, som jag säger. Du har ett stort hål under pipan, så har du ett litet hål bak. Och det här gör att du kan, om du lockar i skogen och inte vill, och du tror att du är nära bocken och inte vill köra så högljutt, då kan du helt enkelt hålla för under med tummen och blåsa. Och då kommer ljudet att bli mycket lägre än om du släpper och inte håller för den stora resonanslådan. Så har du mycket högre ljud. Du kan göra alla ljud du behöver för din lockjakt på råbock med den här pipan. Och genom att ha, du kan ställa den med de här gummibanden här. Men om vi börjar med det första lätet, så är det kontaktläte. Då har man helt sonika ringen på det första spåret. Så blåser man väldigt korta små luftstötar. Där har ni kontaktlätet för en råget. Du kan gå vidare då med hetslätet. Det som kommer när en bock hetsar en get. Då har du bandet på samma ring. Men du blåser en längre, kraftigare ljudstöt. Väldigt enkelt. För att gå vidare så ångestläte. Då för man ringen fram till andra spåret. Och så biter man med tänderna över det här första spåret och inleder med ett hetsläte. Sen släpper man tändernas grepp om membranet och håller läpparna på den gröna ringen här. Då får man ångestlätena. Väldigt enkelt. Sen kan man självklart göra kiddets kontaktläte genom att bita framför den här gummibandet, eller rent sonika bita gummibandet så att det går längre ut på munstycket. Så har ni kiddets kontaktläte där.
Ja. Jag gjorde ju precis det man inte ska göra, men vi skulle gå runt ett fält för att locka i skogskanten. Och då var det ju rådjur i fältet och all beprövad teori kring det här så att man kan ju inte locka djur mitt ute på fälten, men vi hade som ingen chans. Vi kunde inte runda djuren utan att skrämma dem, så att vi satte oss faktiskt mitt ute här och började locka. Och ja, ni såg ju själv vad som hände. Helt sjukt, man kan få in dem så nära mitt ute på ett fält. Tror jag går fram och hämtar den. Ja, en liten ettåring. Min första bock på lock i England. Ja, fränt. Det var spännande. Vi såg en tondjur och en bock här ute tidigare idag. Den här lilla bocken. En typisk avskjutningsbock. Vi kom hit, ställde oss och så började med kontaktlätet. Hände inget, getens kontaktlät, hände ingenting. Sen så körde jag kidets. Och pop så åkte jag upp ett huvud på ett smaldjur då, 100 meter ut. Så hon reagerade, kom in och kollade lite grann, men inte närmare 70-80 meter. Och så stod jag och tittade på den resten, så ser jag bocken då. Man är ganska ointresserad och håller sig avvaktande. Och börjar gå därifrån. Och då börjar jag köra hetslätet. Och då kommer han. Så han var ju inne på, han är inne på 5 meter ungefär. Så att
närmare så kan den inte bli, som sagt var. Så det var ju riktigt kul det här. Även om det är en liten box så är det ju upplevelsen är fantastisk, alltså när man ser hur bra det här fungerar. Andra dagens lockjakt på bock i Sverige. Blås imorgon. Första passet. Helt okej. Först lockade jag in get och kid. Av någon anledning så kom de väldigt starkt på hets och ångest och var inne väldigt nära. Och stod rätt i vinden på, ja det var inte långt, 15 meters håll. Kastade de härifrån och så fortsatte jag locka ett tag och slut kom den här lilla bocken då och den rusade ju inte fram direkt men den kom ju fint. Så ska vi gå fram och hämta den.
en fin sexa. Väldigt mörka horn. Stor, kraftig bock. Riktigt spännande alltså det här med lockjakt. Han kommer alltså på över 500 meters avstånd då. Först på hetslätet. Kommer han ner på 150 meter. Så är det ju rätt så högt här. Så vi är tvungna att få in honom på en 50 meter ungefär. För att kunna komma till skott. Och sen var det plus en annan bock som kom bakifrån. Som han fick syn på då. Som han var lite intresserad av. Så skulle han börja jaga den. Och lyckas vända honom med ett ångestläte. Så han fick upp intresset igen. Och alltså, man kan ju locka så här, alltså, så här nära. När de är så här nära. I och med att vi har det här kamouflaget på oss. De ser oss helt enkelt inte va. Så att. Jättekul. Jajamän, som ni såg nu så lockade jag in en bock. Ja, det måste jag ha varit ute i antingen ute på fälten där i skogsremisserna där borta. Och ja, den kom ju jättefint på lock. Hetsläte. Och ja, det vart ju lite spännande. Den gick ju rätt mot mig hela tiden. Jag hade ju ingen bog att skjuta på. Så det var när den kom här upp och då är den alltså 15 meter ifrån oss när vi står här. Ja, helt öppet förutom kamouflaget då, men kamouflaget
Det hade aldrig gått utan det. Men när man ändå är på 15 meters håll och vi sitter helt öppet, så då är det väl nära. Så, men då fick jag ju faktiskt en bred sida på den. Så sköt jag den, så hoppar den iväg ner över diket där. Men det skulle förvåna mig mycket om den inte ligger där. Så att, jag går och hämtar den. Jajamän. En trevlig liten bock. Det är riktigt kul när man kan locka in dem. Få dem så här riktigt nära. Det är ju bockjakten en helt annan dimension för mig i alla fall. Sedan så tycker jag ju att man kan ta och slå två flugor i en smäll då. Mm. När man ändå är ute och lockar bock, så kan man ändå passa på att locka predatorer. Det är ju framförallt rödräv då. Och då har du plockat fram en ny pipa, eller två nya pipa egentligen. Jajamän. Sen så har vi ju Nordic Predator då, som är väl den pipa i Sverige som har skjutits mest rävar för. Tvivelsutan. Tusentals rävar. På väldigt kort tid. Ja. Lockjakten har verkligen fått en renässans eller ny renässans i Sverige. Sen tog du fram den här då som heter Crying Bird, som ska då alltså ja, låta så här. En småfågel som en predator satt klorna eller tänderna i. Man kan tänka sig att en mindre rovfågel håller på att hjula upp en trast eller något sånt där, och då, det blir ett väldigt likt ljud. Och det här visar sig ju vara oerhört effektivt. Ja, så vi har ju skjutit, vad är det nu? Det är 7 rävar på den där. 7 rävar. Bara en, ja, det är på mindre än 7 pass nästan. Ja, och det är alltså under samma tid som vi har lockat bockarna. Ja. Så bara farten så fick vi faktiskt. Och det vi märker med den här också, att den tilltar ju ungrävarna i ganska stor utsträckning. Som kanske inte alltid vågar sig in på någon, den här Nordic Predator kan då ha skrik. Då är det stor predator som sitter och jag vågar inte riktigt. Men en liten småfågel där. Ja, de 7 rävarna vi sköt så var ju faktiskt 4 årsungar. Ja. Och den kvoten får du aldrig på det skarpa harskrik. Nej. Sen har vi tagit fram ändå ett par stycken stora hanrävar och tikar, va? Så att effektivt. Jag tror att de här 7 rävarna speglar tillgången på räv, inte vilka som törs komma fram. Precis. Utan den här fågelångest, det drar nog in de flesta rävarna som hör det, som inte har blivit skrämda av det. Jajamän,
Här har vi räven. Och jag trodde det var en varp, men det är det faktiskt inte. Det är en liten hund. Och ja, den kom ju jättefint på fågelångerslätet. Faktiskt min första engelska räv, och det var lite kul. De är klart mindre än rävarna hemma i Norrland. Det är inget snack om det. Jag var helt övertygad att det är en varp, men den har inga mjölktänder. Det skulle den haft så här år som det hade varit en varp. Kul. Nu fortsätter vi väl med jakten, men det är lite ljus kvar tror jag. En teori som är väldigt utbredd kring lockjakt på råbock är att det är ingen mening att gå ut när det blåser. Det är helt meningslöst. Som många andra sådana här teorier har vi slagit hårt på den här veckan. Så nu blåser det riktigt mycket. Och det går alldeles utmärkt att locka in råbock när det blåser. Och den här den måste jag ha varit nere i skogen där. Men ingenting på kontaktläte. Ingenting på hetsläten. Men när jag tog tag på de rejäla ångestskriken, då kom den ordentligt. Men det syntes att den var lite orolig då, på vinden. Då, så att det ligger ju någonting i det här med vind. Men vi såg så locka in den över en ganska stor yta. Det är riktigt kul. Gå ner och kika på den.
Jajamän, ännu en bock då på lock. Och ja, vi hade väl lockat kanske en 20 minuter någonting. Ingenting kom på kontaktläten eller ens hetsläten, utan det var när jag gick på med grova hetsläten och mycket ångestskall och grejer som den här vaknade. Och ja, det här är ju ingen stor bock, knappast revilhållaren. Så jag var ganska försiktig på sin väg in då. Men det var kul. Kom in på ungefär 50 meters håll. Och jag hade väl sett den då kanske på 150 meters håll. Ja, så länge man var tyst så var den nästan still. Det var, fick man köra lite ångestläten och sprang den en bit och stanna och lyssna. Riktigt kul. Spännande till tusen. Passet på en kväll. Precis stormregnat. Och sen slutade det regna för en liten stund sen. Det klarnade upp. Så det är perfekta förhållanden. Tredje, första passet ingenting. Andra passet hade vi typ precis bakom oss som skrämde. Och nu kom där in en liten bock här. Han kommer så helt. Han går rätt in i vind. Och han är så mindre än 30 meter från oss. Och vinden ligger rakt på. Men han kan inte låta bli att kolla upp vad det här är för någonting. Går vi fram och kollar vad det är för någonting. Thank you.
Ja, som ni ser så lockade jag in två bockar här. Den första bocken var lite mindre och den slutade ju komma direkt när den större bocken kom in och gjorde entré. Och ja, den kom ju väldigt nära. Vart skrämd av oss. Kastade iväg men gick och lockade tillbaks den. Och så sköt jag den. Den mindre bocken, han vill inte komma. Han stannar kvar ute på gärdet här. Då jag lockar en stund, men den vill inte närmare. Jag vill ha ganska, vill ha dem nära här så att jag får kulfång. Det är ganska platt. Jag tror jag tar, hämtar den där bocken och så åker vi till ett annat ställe. Thank you.
liten avskjutningsbock som kom på kontaktläte här. Trots att det är väldigt ogynnsamma förhållanden. Det blåser och snart börjar det regna. Men det funkar i alla fall. Problemet är att det hörs inte så långt ljudet, men det hördes tillräckligt långt för han skulle komma ut och det här stycket med bönor som är här. Så jag tror vi sätter oss och väntar en stund till och ser om det kanske kan komma någon riktigt stor bock också.
Jajamän. Ännu en bock. Det här är ju riktigt, riktigt kul. Jag har gjort 5 pass idag. Jag har lockat in 4 bockar och skjutit 2. Det är helt otroligt roligt. De bara dyker upp från alla håll. Och de flesta har ju kommit på hets och ångestläten. Det är det som har dragit in dem. Kontaktlätena verkar inte vara så där jättenoga. Nu i alla fall. Men ja, en liten bock. Men lite mindre i hullen vad de var i början på veckan. Så brunsten den ökar nog för varje dag som går. Och det märks ju på effektiviteten på locket. De kommer från alla håll nu. Det är riktigt skoj.
vi bocken. Gammal bock. Man tittar på när rosenkransarna börjar slutta neråt så här och är utbredda, då. Då vet man att då är det gammal, och man känner på tänderna så är de ju, de är slitna. Den här har varit med en äldre bock. Stor och fin i kroppen. Riktigt fin. Och en väldigt spännande lockjakt, måste jag säga. Riktigt kul. Fantastiskt vackra djur.